Ser du ett problem med att man som folkvald politiker deltar i slutna sällskap där allmänheten inte har insyn i vad som ställs på programmet? Nej, det ser jag inte. Så det är inget demokratiproblem att folkvalda politiker deltar i bildvärmöte till exempel som du har gjort? Nej, nej. Vi har till exempel riksdagens utskott stängda dem också till exempel. Så att vi har ju mycket sånt. Svenska regeringens sammanträde är också slutna. De är inte öppna för allmänheten. Att det är ju ingen nyhet. Om man tittar i den svenska lagen så står det så här att all offentlig makt utgår från folket. Ja, den offentliga makten utgår från folket. Inte den privata. Anser du då inte att det är ett problem att de offentligt valda politikerna deltar i de här sammanhangen utan insyn? Nej, inte på något sätt. All offentlig makt utgår från folket, så är det rätt. Men den utövas inte offentligt i varje tänkbar del. Svenska regeringens sammanträde är inte offentliga. Svenska riksdagsutskottet är inte offentliga. Du kan som privatperson också ta mötena med Europeiska unionens utrikesministrar, inte offentliga varje del. Det är klart att du har mycket privata samtal. Men den offentliga maktutövningen utgår från folket. Det innebär inte att varje diskussion du deltar i är offentlig. Det är ju rätt och elementärt. Men har inte folket rätt att få reda på vad det är som försiggår på de här mötena? Ja, i riksdagen då får de reda på när det fattas beslut får man det. Men inte varje del av diskussionen eller i riksdagsutskottet till exempel. Men om folket har givit dig makten till exempel? Att vara en företrädare för Sverige. Så vet de vad jag står för, absolut. Det talar jag om. Jag tillhör en av mest öppna. Du kan titta på Twitter och precis föreställning. Ja, absolut. Är det inte så att det här skulle kunna falla under lagen för trolöshet vid förhandling med främmande makt? Säkert. Mm. Då är det att betrakta som landsförräderi, eller hur? Du tillhör en annan värld, du har ingen aning om. Ja, då får du gå till åklagarmyndigheten och försöka med det, jag tror. Se om du har det färdigt, det tror jag inte. Men det går ju inte att bevisa någonting i och med att de här mötena är slutna. Ja, men om du anser att det är så går det, gå till åklagarmyndigheten och se. Det är ju inte förhandling med främmande makt, du pratar ju. Är inte det en makt då att USAs för detta utrikesminister Henry Kissinger sitter och dikterar villkoren tillsammans med Rockefeller? Ja, det gör han ju. Gör han inte? Nej, han gör det. Nej. Nej, men du lever i en konspirationsvärld som tyvärr inte har så mycket med det verkliga världen att göra. Men så är det. Vi har teorierna, tror jag. Och vi har teorierna och du lever i konspirationen, tror jag. Nej, jag...